CV-området är ett spännande utvecklingsområde i Örebro. Det har en historia från tidigt 1900-tal när Statens järnvägar bestämde sig för att lägga sin centralverkstad i Örebro. Järnhusen är fastighetsägare för det här området och vi har tillsammans med Örebro kommun tittat på att hitta nya användningar. Allt från bostäder till utbildningslokaler, förskolor och liknande. Och en del i det arbetet handlar också om att ta hand om den miljöskuld som finns kopplad till den historiska användningen. I uppdraget så ingår att schakta bort de förorenade massorna, transportera dem till våran anläggning i Norrtorp Kumla där de omhändertas. Sen tar vi tillbaka massor som är godkända för framtida ändamål. För järnhusen är det viktigt att vi har en entreprenör som utför saneringsarbetena som har kompetens för att göra det de ska göra. Det är viktigt för oss att vi har ett helhetsuppgörelse som gör att vi får en effektiv hantering, att vi inte får för långa transporter, att vi gärna jobbar lokalt. Men det är också väldigt viktigt för oss att vi har en samarbetspartner, i det här fallet Fortum, som tar ett aktivt arbete när det gäller arbetsmiljöfrågorna. Det här är en arbetsplats med schaktarbeten, mycket transporter som i sig bär en fara. Men det är också en arbetsplats som är mitt inne i en stad där det är mycket allmänhet och andra som kan röra sig runt omkring. Så just arbetsmiljöfrågorna är viktiga för oss. Den största utmaningen är ju logistiken, den befintliga trafiken och samordning med andra byggarbetsplatser. Självklart så har vi vädret som påverkar våra arbeten markant. Just nu pågår åtfyllningsarbetena där vi lägger materialet till en viss höjd som ska då vara anpassad för framtida arbeten. Samarbetet med Fortum har fungerat mycket bra. Vi har jobbat på tajt i en organisation med vår projektledning på plats i Örebro och Fortums projektledning. Den upplevelse jag har är att allting har flutit på, man har arbetat tid och vad jag ser nu så är vi före den tidplan vi hade från början.